Här har vi ett ungdomligt golfgäng. Kan du berätta vad du heter och hur gammal du är? Jag heter Kurt Berlin och är 89 år gammal. Och jag heter Gunnar Rosenlin och är 79 år. Jag heter Kurt Haglund och är 88 år. Och jag heter Jakob Pärman och är, jag får tänka efter, 92 år. Varför spelar ni herrar golf fortfarande? För att hålla oss i form. Kondition och livslust. Er fyra, vem är då bäst golfspelare? Det är 92 år. Absolut. Han är nästorn. Hur går det då för er idag i tävlingen? Ja, som vanligt. Som vanligt. Brukar du vinna? Nej, inte i detta här. Nej, det har inte hänt i år. Men det kommer kanske idag? Ja, i fjol var det bättre på det. Okej, ni var ju lite yngre då. Kan det bero på det? Ja, säkert. Vi är yngre varje år. Utmärkt. Tack för det. Tack. Ja, golfare lever 10 år längre än vanliga människor. Ja. Det är konstaterat. Ja, det kan man ju säga. Ja. Ja, tack så mycket. Tack. Tack, ja. Jag slår sist, för jag har kortet. Ja, just det. Skulle jag missa nu så får jag skylla på pressen. Ja, den är bra. Jättebra slag. Ja.